Genom att vara som jag är i min roll tillsammans med barnen så är jag dels en förebild för barnen och dessutom för mina medarbetare också. Och det är det min roll är, att kunna vara den. Och så länge jag bidrar med det så kommer det ju leda till barnens bästa förskola. Jag gör skillnad genom att jag försöker ge barnen en rolig och givande dag. Att de känner att de kommer till förskolan och har den bästa dagen de kan ha. Jag tycker att jag bidrar till barnens bästa förskola genom att jag ser att barnen som jag möter varje dag har roligt på förskolan. De är glada när de kommer till förskolan och de är glada när de inte ens vill gå därifrån.